Hej! Här ser du nu formen för variansen. Och när man först lär sig om variansen så då finns det en sak som verkar väldigt ologisk. Och det är det här, att vi delar med 1 minus 1. Och det vi ska göra nu är att titta på förklaringen. Och förklaringen är att när vi delar med 1 minus 1, ja, då beror variansen inte på datamaterialets storlek. Och för att se det här så är det kanske bäst att ta ett praktiskt exempel. Så säg att vi vill jämföra 2 grupper. Säg ekonomer från Åbo Akademi med ekonomer från Harvard. Och anta att Åbo Akademi utexaminerar 100 ekonomer per år. Och vi samlar in data här något givet år för alla de här ekonomerna. Harvard utexaminerar däremot 1000. Och frågan vi ställer oss här är, i vilken grupp är lönespridningen som störst? Nja, för att vi nu ska kunna jämföra lönespridningen bland OA-ekonomer med Harvard-ekonomer så är det ju viktigt att vi har ett variationsmått som inte beror på hur stort datamaterial vi har. Eftersom Harvard-gruppen är så pass mycket större än OA-gruppen. Så ett dåligt variationsmått i det här fallet, det skulle vara till exempel variationsbredden. Så variationsbredden, den är skillnaden mellan den största observationen i data och den minsta. Så det här betyder att ju större datamaterial, desto större tenderar också variationsbredden att bli. Så låt oss säga att vi till exempel har ett jättestort datamaterial. Vi kanske har data för hela Finlands befolkning. Och så tittar vi på lönerna. Så variationsbredden, det blir då hur mycket den rikaste tjänar minus hur mycket den fattigaste tjänar. Så säg till exempel att den rikaste tjänar 1 miljard. Och att den fattigaste tjänar 0 euro. Så då blir variationsbredden 1 miljard. Men låt oss säga att vi sen har ett jättelitet datamaterial. Kanske bara 2 personer. Så vi väljer slumpmässigt ut 2 personer ur befolkningen och så mäter vi variationsbredden. Nja, då kommer ju den att bli betydligt mindre än 1 miljard. Chansen att vi skulle råka dra just den rikaste personen i Finland och den fattigaste är ju försvinnande liten. Så att variationsbredden, den blir mindre ju färre observationer vi har. Så på motsvarande sätt så skulle vi alltså inte kunna heller använda variationsbredden för att jämföra OA med Harvard. Men när vi beräknar variansen genom att dela med 1 minus 1, då kommer variansen att bli ett sånt här mått som inte varierar systematiskt beroende på hur många observationer vi har. Så låt oss ta något enkelt exempel för att se det här. Så låt oss säga att vi har vad. Så här gäller att bland de personer som utexamineras så får hälften en ingångslön på 2000 och hälften en ingångslön på 3000. Eller med andra ord, när du får dina papper från Harvard så då är sannolikheten 50% för att få en lön på 2000 och 50% för att få en lön på 3000. Okej, så det här är förstås inte alls realistiskt, men det spelar inte så stor roll här. Nu ja, sen så ska vi anta att vid Åbo Akademi så är situationen exakt densamma. Men Åbo Akademi examinerar bara 2 ekonomer per år, medan Harvard examinerar 3. Så om vi samlar in data ett givet år, så då finns det 4 möjligheter när vi tittar på Åbo Akademi. Så en möjlighet är att båda de här personerna råkar tjäna 2000. En annan möjlighet är att den första tjänar 2000 och den andra 3000. Sen har vi det omvända. Och sen slutligen så kanske båda tjänar 3000. Okej, så alla de här är lika sannolika. Och om det här är fallet, då blir lönevariansen i vårt data 0.
Om det här är fallet så blir lönevariansen 500 000 och samma gäller här. Och slutligen, om vi får det här data så blir variansen 0. Okej, så det här är nu variansen när vi delar med 1 minus 1. Nu, låt oss se på Harvard sen. Här finns det lite fler möjligheter. De utexaminerar ju 3 personer varje år. Så en möjlighet är att alla 3 nu tjänar 2000. Nästa möjlighet är att den första tjänar 2000 och de andra 2 3000. Och så vidare. Så om vi råkar få det här datamaterialet, då blir lönevariansen här 0. Får vi det här datamaterialet så blir vår lönevarians så här stor och så vidare. Ja, poängen är här nu att oavsett om vi tittar på Åbo Akademi eller Harvard så är situationen egentligen exakt densamma. Chansen för att få en ingångslön på 2000 är 50% och 3000 50%. Så när vi jämför lönespridningen här bland ÅA-ekonomer med den bland Harvard-ekonomer så vill vi inte se till exempel att lönevariansen är systematiskt större eller mindre bland ÅA-samplen än bland Harvard-samplen. Och det är den inte heller. Bland ÅA-samplen så är den i snitt 250 000, precis som hos Harvard-samplen. Men det här gäller alltså inte om vi beräknar variansen genom att dela med n. Och i Excel så kan man också göra det här. Så när vi delar med n så blir varianserna så här stora. Och i snitt så här stora. Jämför sen det med Harvard. Okej, så att om vi beräknar variansen genom att dela med n, då blir variansen i snitt lägre här i ÅA-samplen än i Harvard-samplen. Och så vill vi ju inte ha det. Det är ju exakt samma process här som har skapat de här datamaterialen. Bra, så nu har vi sett förklaringen till att vi delar med n minus 1. Men jag har egentligen kanske inte berättat riktigt hela historien här. Det finns en större bild, så att säga. För när vi delar med n minus 1, så då får vi ett spridningsmått som man säger att har en bra egenskap. Och den här egenskapen kallas för väntevärdesriktighet. Och i det här skedet så ska vi inte gå in på det här konceptet desto närmare. Men den här egenskapen, väntevärdesriktighet, den implicerar bland annat just det här. Tack och hej!